Jag älskar den svenska sommaren. Kanske därför att den är så kort. Sol, vind och varmt vatten. Det är så härligt. Att bada och simma och dyka. Midsommarafton är den längsta dagen. Då äter man färsk potatis. Inlagd sill är också ett måste på midsommarbordet. Gräddfil med gräslök. Jordgubbar självklart. En nobbe är aldrig fel. Om man har barn är det bäst att samlas kring midsommarstång. Man sjunger olika midsommarsånger. Leker. Och dansar kring midsommarstången. Det är just hela natten. Solen är uppe och man vill bara njuta av sommaren.